Hej, Thomas heter jag. Mitt kök i bakgrunden, men det var väl kanske mest att du skulle få lite ansikte och röst och temperament på mig. Det var därför jag spelade in en liten kort film. Jag beskriver inte hela programmet här, utan du kan ju läsa det i förslaget som jag har givit till en interaktiv föreläsning. Men kanske för att få lite... Om man gör en communication scene investigation, då har jag lite ficklampor på dem, har jag kanske skrivit då. Tidstjuvar eller relationsrövare eller motivationsmördare. Temat som jag föreslagit är ju det där, vad är det som står för när man inte förstår? Det är ju massförstånd och inte missförstånd man vill ha, trots att man kommunicerar över gränser. Symboliska scenografier, hur löser jag det i rummet? Ja, jag gör dem i liten skala ibland. Alltså jag använder lite så här träfigurer och lite andra saker för att bygga upp det. Jag förstärker oftast det jag säger med någon liten detalj. Det ska gå fort. Det är från fortplantning, fortlevnad och fortbildning. Ja, det är lite sådana här hjälpmedel som jag använder. Jag har ofta varit i den situationen att jag har stora grupper människor som jag ska få i rörelse på ett systematiskt sätt. Så att har vi bara ett stort rum och vi har stolarna stående staplande någonstans och vi startar stående, så skapar jag en liten teater där alla sitter och sen skapar jag små grupper. Och så här. Det går lätt och det är roligt och det spelar ingen roll om de inte känner varandra. Det är nästan en underlättar processen. Så läs mitt lilla förslag och sen så ringer du mig och ställer lite kompletterande frågor bara, så vore det roligt att få jobba tillsammans. Hej då!